Ola Salo, många har talat om magi i luften ikväll. Håller du med? Ja, det håller jag verkligen med om. Du stod på scen tillsammans med en fantastisk kör och Carola. Beskriv känslan. Ja, det var ju fullkomligt magiskt. Att få köra min låt, Tell Me This Night Is Over, tillsammans med den här otroliga gospelkören och den alltid lika fantastiska Carola. Det var ett minne för livet. Men överhuvudtaget att få vara här idag och på den här galan där alla ställer upp gratis och man ser liksom några av de kändaste artisterna i Sverige. Vissa så har man sett sedan man var liten, andra är nya spännande artister. Att få vara del av det här känns otroligt kul och det känns väldigt härligt att få göra en insats. En viktig fråga, även för dig personligen eller? Absolut. På vilket sätt har ditt liksom engagemang vuxit för flyktingarna och deras situation? Alltså, det var omöjligt att inte bli väldigt gripen när man började höra om den här rapporteringen och började inse att det här är den största flyktingkatastrofen som har varit under hela, åtminstone min livstid. Det var något liksom allvar som infann sig där för några veckor sedan där jag insåg, i likhet med många andra, att det här är väldigt, väldigt akut och väldigt allvarligt och den som kan göra någonting måste göra någonting. Jag tror inte min känsla var mycket annorlunda än alla de andra som har känt ett behov av att agera. Skillnaden för mig den här gången från andra gången var att jag kände att det här var en allvarligare katastrof än som har varit tidigare. Och då kände jag att jag vill göra mer än jag brukar göra också. Jag har som artist velat hålla mig ifrån välgörenhetssammanhang. För att jag har liksom lite svårt för den kombinationen helt enkelt. Men det var tre anledningar varför jag bestämde mig för att ändå engagera mig här som artist. För att i början, det första jag gjorde när jag började läsa om den här katastrofen var att göra det jag brukar göra. Kolla upp om det fanns någon bra hjälporganisation och sätta in pengar. Men när jag hade gjort det så kände jag att jag ville engagera mig mer. Den här gången ville jag engagera mig som artist. Och det var tre anledningar till det. Det första var att jag kände bara att jag måste göra något mer. Det andra var att det kändes som att det här kunde bli en väldigt speciell grej. Liksom lite som ANC-galan på 80-talet. En grej som man bara kommer ångra om man inte var där. Historisk, så småningom. Så var det en tredje grej också. Jag kommer inte ihåg vad det var nu. Ja, men jag tror att det kändes som att det skulle bli väldigt kul att bara få vara här.